Varmt välkomna till OS Beach Studio. Jag heter Björn Nilsson och ska guida er genom den här eftermiddagen. Bredvid mig har jag ordförande i Kristianstad HK, Manila Karlsson, en varm applåd. Och bredvid Manila sitter Sara Karlström, också Kristianstad HK, en varm applåd. Jag tänkte faktiskt börja så här och börja med dig, Manila. Din bästa egenskap? Nu satte du mig på pottkanten lite. Ja, det är tanken. Ja. Ja, men jag är väldigt organiserad och väldigt strukturerad skulle jag vilja påstå. Så det får väl vara en av de grejerna i så fall. En dröm du har? Det är väl att hitta den där fantastiska, stora partnern till klubben skulle jag faktiskt tro. Om vi nu pratar handboll. Och privat? Och privat? Ja, men väl många drömmar, men jag nog lever dem lite för varje dag, tror jag. Härligt. Mm. Vad gör dig extra lycklig? Förutom familjen framför allt. Vi är mycket handboll. Det är det. Lycklig gör mig också för att se alla våra tjejer som är här och spelar. Det är så kul. Vi hade ett jättelag som sitter här och tittar på oss just nu som tog guld här omkvällen. Bara det. Det gör en lycklig. Ja, det gör det. Ja, härligt. Vi ska faktiskt ställa samma frågor till dig, Sara. Du kan faktiskt ta den mikrofonen för den är lite längre i sladd. Sara, dina bästa egenskaper eller din bästa egenskap? Glad skulle jag väl säga. Förutom när jag förlorar matcher, då är det verkligen tvärtom. Men, då brinner det till liksom. Ja, precis. Ja, men det gillar man. Jag brukar själv säga att jag är ingen dålig förlorare, men jag är en usel vinnare. Mm. Men man kan vara båda delarna. En dröm som då? Ja, det är väl vinna SHE, skulle jag vilja säga. Härligt. Ja. Uppnått vårt mål och väl valt. Ja, jo, det hoppas jag väl att någon gång. Vad gör dig extra lycklig? Både på handbollsplanen och privat? Extra lycklig? Ja, det är väl vinna matcher och vinna speedhandboll. Det är extra kul. Det smäller högt. Det smäller högt. Härligt. Du, Sara, Kristianstad HK. Du har varit där länge. Vi ska prata om handbollen i Kristianstad. Vad betyder Kristianstad HK för dig? Väldigt mycket. Det är som sagt här jag har varit där allra längst. Och visst, jag kanske har någon gång hamnat någonstans, men jag har alltid kommit hem igen, om man säger. Jag ställer samma fråga till dig, Manila. Vad betyder Kristianstad HK för dig? Det betyder väldigt mycket. Jag har varit aktiv och delaktig i den här föreningen i 10 år drygt. Med äldsta barnet och även yngsta nu. I olika konstellationer och uppdrag. Så det betyder väldigt mycket. Du berättade för mig här precis. Tillförordnad ordförande. Ny sådan i Kristianstad HK. Ja. Berätta mer. Ja, det har varit en stor utmaning för mig själv. Vilket också är väldigt intressant och kul. Tillträdde i januari i år. Och som sagt tillförordnad fram till slutet av augusti. Så vi får se vad som sker efter det. Manila, jag misstänker att du har haft en vision när du tog det här jobbet. Jobb och jobb, men till ordförandeskapet. Det är väl ett jobb i sig. Vad är din vision med KK? Ja, men visionen som vi har haft nu, det är ju faktiskt att få en ny start i föreningen generellt. Att ta nya tag, börja om lite grann, vilket vi har gjort hela våren, och skapa något större, något nyare tänk. Inte bara kring våra damer utan även också kring hela ungdomssektionen. Hur ska vi fokusera och framförallt var vi behöver lägga lite extra riktade insatser? Hur ser din egen handbollsbakgrund ut? Finns det några meriter att tala om? Ja, meriter vet jag inte, men jag har spelat handboll sedan jag var liten, absolut. Jag tillhörde en gång i tiden OS handboll faktiskt, själv. Ja. Sen tog jag vis som handbollstränare
och tränade mindre yngre lag, både tjejer och killar, under rätt så några år faktiskt. Så att det finns gott hjärta till handboll. Ja, ah, vad härligt. Någon annan sport om man får fråga? Ja, det skulle vara innebandy i så fall, ja, en gång i tiden. Härligt. Mm. Sara, jag kan ställa samma fråga till dig faktiskt. Sara, har du sysslat med några andra idrotter än handboll? Lite friidrott och sen var det fotboll. Det var fotboll och handboll mest. Ja, vilken förening? Det var jag hör. Ja. Hörs IS, va? Ja. Kan man så, ja. Vi går över till dig Sara. Berätta lite om dig själv, både som privatperson och som handbollsspelare. För de som inte riktigt vet vem du är. Jag jobbar ju på Slättängsskolan. Där har jag ju bland annat de som sitter här och vann häromdagen. Så jag jobbar tillsammans med Uffe Larsson som har IFK också. Vi har handbollen där. Så är det några timmar på... Ja, och som handbollsspelare så... Ja, jag vet inte vad jag ska säga där. Jag har ju sett dig. Ja. Jag är väl en vinnarskalle om man säger så. Hatar att förlora, älskar att vinna såklart. Och ja, det märks väl på planen. Vi ska prata om handbollen i Kristianstad. Jag har ju koll på dig från Lund lite. Vad skiljer då universitetsstaden Lund med Kristianstad och handbollsintresset här uppe i Kristianstad, vilket jag personligen ser som väldigt mycket större? Som sagt, liksom här i Kristianstad, det är ju mycket större med handbollen. Och det märks ju både när man är utanför hallen i stan, man träffar folk och de hälsar och tjoar, för ja, de är intresserade av handboll. I Lund är det ju inte samma sak. Och likadant är Max på publiken och allting. Vi ställer samma fråga till dig, Manila. Hur märks idrottsintresset och intresset för handbollen i Kristianstad och för tjejerna i KHK? Alltså intresset för handboll i Kristianstad är ju enormt stort om man jämför med många andra städer i Sverige. Det som vi kan märka lite grann, det är kanske att det har varit en liten nedgång i intresset på handboll generellt. Och det märker vi framförallt för att vi har väldigt få ungdomar, alltså yngre åldrar, som är intresserade. Men det tror jag också är ett tapp i intresse hos äldre, alltså deras föräldrar. Att det finns kanske inte där. Men jag ser ju också nu att vi hittar kanske också igen en rida lite på IFK-vågen nu. Deras SM-guld, att det kanske också kan bli en större del i det igen, att vi får tillbaka det intresset och framförallt publiken, och det är ju både för IFK och för oss jätteviktigt att få ihop våra publiksiffror igen, så att intresset finns ju där. Hur jobbar du på något speciellt sätt? Nu vet jag att du är ny som ordförande, men finns det någon plan för att jobba för just få upp intresset ännu mer, framförallt på tjejsidan, och få publiken till hallarna? Absolut. Något vi har jobbat väldigt mycket med sista månaden, och det är framförallt våra sociala kanaler. Vi har blivit bra mycket synligare, både på våra hemsidor och framförallt våra sociala medier. Att vi ska ju också synas och höras. Och framförallt våra damspelare har blivit otroligt duktiga på att visa sig också ute. De hjälper till i våra ungdomslag och ska också vara liksom en... Tillsammans med våra samarbetspartners så ska vi jobba ihop med dem ute också för att kunna synas mer. Hur viktigt tror du att de sociala medierna är för att nå sex till uppåt? I dagens läge tror jag det är otroligt viktigt, för det är ju de kanalerna där vi kan jobba som mest för att synas. Och framförallt inte bara liksom det som du säger från de små, de har många av de här sociala medierna, men även de äldre idag. Mormor, morfar, farmor och farfar sitter och följer det här, och det tycker jag är ett bra verktyg att använda. Har ni någon policy när det gäller Sara eller spelarna när det gäller sociala medier? Hur de ska använda sociala medier? Inte policy på det viset, det är mer än att det är sunt förnuftiga. Men i övrigt så ska de ju också använda dem och vara delaktiga i det vi
vi gör. Kan ni se att spelare idag på ett annat sätt kanske är en reklampelare för föreningen? Absolut, en jätteviktig sådan skulle jag säga. För ju mer de syns så är det ju också lättare för oss att få till publiken. Så att alla då. Lika viktigt att de där syns också. Såklart. Och för föreningen, hela föreningen att synas just i sociala medier och övriga medier. Sara, seger skytteligan 2 gånger. Hur viktigt är det? Det blir ju ett litet kvitto på alltså allt jobb man har gjort, att det har gett någon nytta. Men sen är det ju alltid, det viktigaste är ju hur det går för laget. Man vill ju alltid vinna så många matcher som möjligt, och det är ju såklart det viktigaste. Om vi pratar om just att göra mål, väljer dina medspelare att lägga över ansvaret på dig? De vet att du gör mål, eller hur ser det ut i laget? Berätta. Nu har vi ett helt nytt lag, så nu tror jag det kommer vara helt annorlunda. Sen innan har det väl, när ibland det hettar till och sånt. Jag älskar ju att ta sådana lägen, att det är slutet och det är avgörande. Och, ja. Då blir det alltid liksom att det brinner till extra inom mig och bollen ska bara in. Du står i spelargången och det är inspring. Vad är det för tankar du står med inför inspringet? Jag har tittat lite här när de springer in på beachen här. Det är många som står och laddar. Bara för att gå in på beachhandbollsfinalerna. Men jag tänker en SHE-match, så mycket viktigare, så mycket mer press. Vad för genom huvudet? Inför varje match är jag alltid nervös. Alltid. Och när jag står där i ledet så jag försöker bara hålla fokus, och jag vill inte så mycket allt runt omkring, utan jag står bara mest och stilla och tänker på vilka spelare de har i det andra laget och vad min spelare gillar att göra för någonting, den jag kommer möta som mest. Hur hade dina lagkamrater beskrivit dig som spelare? De skulle ju säga en vinnarskall också. Och gillar att vinna, gillar att göra mål. Och försöka peppa alla. Skrika och heja på allt och alla. Kommer lite lurig fråga nu. Hur beskriver du Manilla som ordförande då? Vi har inte haft dig så länge. Så, ja, jag har bara tänkt till bara nu. Det tänkte jag ändå ordförande. Men jag har märkt stor skillnad när hon har kommit in. Det har jag gjort. Och det känns som det har blivit mycket mer organiserat i klubben. Det gör det. Och allt runt omkring känns mer, lite mer proffsigare, om man säger så. Manilla, är det så att det är proffsigare, det är lite mer struktur? Är det du har fört in de här? Det vill jag ju hoppas, ja. Att jag har lyckats med till en viss del. Sen har vi en lång resa kvar, absolut. Men det är som jag sa innan, det är en av mina styrkor att strukturera upp. Och det är väl det jag tycker är kul också. Sen vi får se var vi landar. Det är ett långt jobb och ett hedersamt uppdrag helt enkelt. Absolut. Kristianstad som stad, hur mycket stöd och hur mycket jobbar man mot kommunen och med kommunen för att få upp idrottsintresset både för barn och ungdomar och även för elitlaget? Vi jobbar ju otroligt mycket ihop med kommunen till en viss del, alltså så. Sen finns det ju alltid mer jobb att göra, vilket vi också tillsammans med andra föreningar i kommunen kommer att göra och vill göra. Att tillsammans jobba för bättre förutsättningar för alla föreningar. Så det tycker jag är en viktig grej. Är det svårt med halvtider i Kristianstad? Eller? Absolut. Alltså, vi jobbar ju alltid med att det är liksom, alltså de strukturella bitarna. Hur ska vi få halvtid och till rätt förutsättningar, ska man väl kanske kalla det. Om vi kommer till ungdomssidan i KAK.
Vad har ni, hur jobbar ni? Är det ideella ledare eller är det avlönade ledare eller hur ser det ut på just Kristianstad HK? Tittar vi på ungdomssidan idag så är det ideella ledare, fantastiska eldsjälar som ställer upp. Också i vårt damlag har vi väldigt många som är ute i våra lag och hjälper till. Både under säsong men inte minst här nere nu så har vi nog, jag tror, 6-7 stycken av er som är och hjälper till och coachar i alla lagen och gör ett fantastiskt jobb och stora förebilder. Härligt. Sara, Manila säger att ni är ute. Hur känner du inför det? Kul att möta ungdomarna. Absolut. Jag var ju här nu de två senaste dagarna, coachade ett lag och otroligt kul. Verkligen. Och man känner själv att man är riktigt nervös när man står bakom. Det är nästan värre än att spela. Men det är väl på något sätt härligt. Ja, det är det. Då kommer vi lite in på beachhandboll. OS beachhandboll, vad betyder det för Sara? Det betyder otroligt mycket. Det gör det. Det är alltid höjdpunkten på sommaren. Och jag har missat 4 år nu, så nu så har jag verkligen längtat efter i år. Manila, vad betyder beachhandbollen för dig? Beachhandbollen för mig betyder otroligt mycket faktiskt. Jag sa ju innan att jag var delaktig i OS handboll en gång i tiden och var ju faktiskt med första året när det här startade upp 97. Härligt. Och har varit på denna stranden sedan dess, ja, varje år, vilket är, det är fantastiskt, det är en upplevelse. Slogan minnen för livet stämmer verkligen. Jag kan bara instämma. Ja. Jag tänkte avsluta med 5 snabba. Det snabba svar vill jag ha nu. Sen ska vi plocka in IFK Kristianstads nyförvärv här, Viktor. En god grillad korv eller en röd fin pölse? Grillad korv. Grillad korv. Ah, okay. Beachen eller poolen? Brås på, får man säga så? Ja, absolut. Du får svara precis vad du vill. Ja, handboll på stranden, poolen och bara. Sara? Beachen. Beachen. Ringa eller smsa? Ringa. Smsa. Ja. Jag säger ingenting, det får ni tolka om ni vill det. London eller New York? New York. London säger jag då faktiskt. Får man fråga varför? För jag har varit där flest gånger, New York en gång. Men London jobbar jag i en del, så att det är trevligt där. Ja, gott. Sista frågan. Varm och boy eller kall och boy? Det tycker jag säger ganska mycket om människor. Om jag skulle dricka den så vill jag nog ha den varm. Ja. Nej, egentligen inget av det. Jag har ingen boy dricka. Men jag hade tagit en varm helst då antagligen. En sista sak. En tv-serie ni ska kunna rekommendera publiken. Ni får tänka på den lite, men ett hyfsat snabbt svar vill jag ändå ha. Ta en ni tycker är bra. Suits. Ja, ja, den är bra. Ja, men Suits är bra. Absolut. Mm. Har du någon, Sara? Nej, tyvärr. Jag tittar inte så mycket på serier faktiskt. Nej. Koncentrera på handbollen så kommer det gå jättebra för er i Kristianstad HK. Vi ska faktiskt plocka in en ny förvärven i IFK Kristianstad och ge en varm applåd till Manila och Sara. Tack för att ni tog er tid hit. Så välkomnar vi in Viktor Bang och Viktor Klöde, ny förvärv i IFK Kristianstad. Och vi ska faktiskt ställa samma fråga. Jag hoppas att ni klarar av min skånska. Ja, bra. Ja, man vet aldrig. Jag börjar med, jag får ju säga hela efter, men ni heter, båda heter Viktor. Så får jag ju säga hela efter, eller är namnet. Viktor Bang. Ja. Vilken är din bästa egenskap? Jag är jättesnäll. Snäll? Ja, ska jag säga. Ja, gott. Det gillar man. Klöve? Det är nog att jag är stor, stark, har en stor fysik. Ja. Det må vara det. Och som person? Jag tror jag är mycket hjälpsam. Det må vara det. Bra i ett lag. En dröm du har?
om att spela på A-landslaget i handboll. På det danska landslaget. Ja, inte det svenska. Nej. Nej. Man vill ändå fråga. Ja. En dröm du har? Det må vara det samma. Spela på det danska A-landslaget. Har ni någon privat dröm? Det vill säga i livet? Nej, inte något jag har funderat på. Så nej, handboll det är mitt liv just nu. Så, så brukar det vara. Ja. Vad gör dig lycklig? Jag spelar handboll och är ihop med min kompis och familj och ja. Det gör att vara samman med min kärste och min familj och bruka tid med dem och resa runt i världen och uppleva ting samman med dem. Vi ska prata om er som nyförvärv. Victor Bang, beskriv dig som person först och sen som handbollsspelare. Ja, men jag heter Victor Bang. Jag har spelat handboll jättelänge och det är en stor del av mitt liv. Jag gillar att bruka mycket tid med min kompis, och speciellt när jag är hemma i Danmark. Så det är ofta dem jag prioriterar. Ja, jag spelade handboll i, ska jag tänka, 18 år tror jag. Ja. Så det är rätt länge. Ja. Jag gillar det och tänker jag vill göra det tills kroppen inte kan längre. Jag är en stor målvakt. Så jag fyller godt i målet. Ska inte röra mig så mycket. 1,98 läste jag. Ja, där ligger jag i läge. Jag är kor 1,74. Ja, det är... Nej. Ja. Ja. Jag ska inte spela handboll, kan vi säga. Nej. Nej. Och kan ni kant? Ja, möjligtvis är det mitt ner. Ja. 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 Fortsätt. Nej. Det var... Jag är klar. Beskriv dig, både som person och som handbollsspelare. Som handbollsspelare, ja, är jag en stor på banen och kan dække flera steder, både i mitten och på backsene. Och så som angrepsspelare så har jag ett hårt skud, tror jag. Det är väl det där beskriver mig bäst. Och som person där är jag ett stort familjemenneske. Jag älskar att bruka tid med familjen och ja, min kæreste. Och så när jag en gång kommer hjem till Danmark igen, så kommer jag till att vara massa sammen med mine venner også. Misstänker att ni bor i Kristianstad. Hur har första tiden varit här? Nu har jag varit här 3 dagar, men det har varit jättebra, tycker jag. Jättesnett lag och blivit taget gott emot. Och ja, det möter upp till förväntningarna. Man har hört mycket gott om Kristianstad, så jag tycker det har varit jättegott. Härligt. Ja, jag har kun varit här i 2 dagar, men jag kommer ju från Aalborg och jag känner att Kristianstad det är en liten mini-Aalborg. Så jag känner mig allerede hemma, så det är dejligt. Ni valde IFK Kristianstad eller? Men såklart kom ni överens. Var det självklart att spela i svenska ligan och IFK Kristianstad? Ja, nu har jag spelat i den svenska ligan i 2 år förinnan, men Kristianstad, de var ju ett jättebra lag, så jag syns det var självklart om man vill vinna, och det vill jag. Så var det självklart att jag kunde, där fick jag erbjudet om att komma till Kristianstad, där det skulle jag. Jeg valgte Kristianstad også, fordi jeg havde hørt masser godt om det. Jeg kunne huske klubben fra dengang, de også spillede Champions League, så jeg altid vidste, at det var en stor klub. Men også muligheden for at få masser af spilletid, det synes jeg også var tiltrækkende. Så har jeg hørt fra nogle af mine kammerater fra mit gamle håndboldslag, at det var nogle sindssygt gode fyre, der var på holdet. Så det glæder jeg mig også til. Nogen, som ni kendte inden i laget? Ja, jeg har spillet ihop med Mathias. I 2 år oppe i Høfta, så ham kjente jeg inden. Og så har jeg også træffet Celine, inden, for jeg kjenner hans tjej, så. Ja, herligt. Han sitter i publiken også, så det gillar vi. Själv, har du... Jeg havde også hørt om Mathias, ham kendte jeg også på forhånd. Ellers så kendte jeg ikke rigtig nogen, men der var heldigvis mange af spillerne, blandt andet Alvin, der var god til at skrive til mig, inden jeg kom til klubben. Så jeg følte, at jeg havde en lille relation til nogle af spillerne, inden jeg kom, så det var dejligt. Och så visste jag också att Victor kom till klubben, så jag hade en annan danskare att snacka med oss. Jag vet Jesper Larsson, misstänker jag, har varit inblandad i att ni kom till Kristianstad. Var det någon av er som såg hans fotbollsmål på centerkorten i häromdagen? Nej, tyvärr inte. Nej, då vill jag bara säga att ni har missat något. Ja. Jag tror att det finns på film, men något av det bästa jag sett här på Åhus Beach Handball. Så ta en titt på det sociala medier. Ja, det får vi kolla upp. Hur är Kristianstad som handbollsstad?
Jämfört, du har varit i Skövde, Ålborg. Jämför skillnaderna. Ja, nu ska jag säga, jag tror Kristianstad, det är kanske den största handbollsstad i Sverige. Skövde är nu också en okej stor handbollsstad. Alltså, det är många som känner till handbollslaget, men du får nog inte fler handbollsintresserade människor än du gör här i Kristianstad. Så det är toppen av det svenska handboll, tror jag. Jeg vil også sige, at jeg er heller ikke i tvivl om, at Kristianstad er den største håndboldklub i Sverige. Nu kommer man jo selvfølgelig fra Aalborg, som er en stor klub, så jeg kender jo lidt til det med, at der er mange, der kender til klubben, og der er mange fans, så det er jo sindssygt fedt, at den fankultur, der er i klubben, også er kæmpe stor. Det betyder bare meget. Så ja. Ja, Kristianstad, hæftigt. Oftest mycket åskådare. Tror det er hæftigt at springe ind. Och man får adrenalin för att spela goda kamper. Vad behöver ni runt om er? Det vill säga, vad behöver ni från klubben? Och vad behöver ni för att kunna prestera som bäst som handbollsspelare? Förstår ni frågan? Ja, att man har det bra i laget. Alltså att det fungerar. Man gillar varandra, man gillar att vara ihop med varandra, för man spenderar mycket tid med laget. Och sen, inte så mycket annat, så är det bara att allt det utanom, det inte ska vara något stort problem, om man kan säga det så. Så att man kan fokusera på handbollen. Jag är enig. Det är sindssygt viktigt, att man har goda kamrater på hållet. Det betyder bara mycket, när man bruger så mycket tid samman. Nu bor jag här också med min kæreste, så det är också viktigt, att hon har det gott utanför banen. Men allerede nu, der har klubben hjulpet hende med at finde job og sådan noget, så det betyder også meget. Sådan alt det, ja, som Victor siger, det bagom klubben, det også, eller bagom holdet også fungerer. Hvor vigtigt er det, at sin kæreste har noget ting at gøre under tiden du spiller handball? Du er borte mycket. Ja, det er sindssygt vigtigt. Hun får sin egen relation også, og jeg tror også, hun skal spille håndbold i en klub herovre, så det betyder bare meget, så hun ikke sidder derhjemme og ja, bare venter på, at jeg kommer hjem, men hun får sin egen relation også. Det er mega vigtigt. Hvor længe har ni bott i Kristianstad? 3 dage, så du? Ja, ja. 2 dage. Ja, har ni hunnit uppleva någonting här? Eller har det varit beachen direkt? Ja, det har varit beachen. Det är inte så mycket annars. Jag har gått för stationen och till arenan. Det är det, jag har sett i Kristianstad. Så. Ja. Om ni tittar på Åhus beachhandboll. Har ni sett något liknande? Nej, jag är jätteimponerad. Jag hade trott att det skulle vara, jag vet inte om jag jämför lite med Danmark, att det är sån 5-6 beachhandbollbanor, det är det. Men här det är ju riktigt mycket, om man kan säga. Jättestort, och jag är jätteimponerad. Ja, enig. Jeg havde heller ikke forventet, at det var så stort. Jeg vidste godt, at beachhandbold det var vigtigt i Sverige, men at der var så mange mennesker her, det havde jeg ikke regnet med, så det synes jeg er mega fedt. Beachhandbold er jo sindssygt sjovt at spille, så jeg synes, det er fedt, der er så stor opbakning omkring det her. Det kunne man lære noget af i Danmark, synes jeg. Ja, et hæftigt evenemang med utroligt, utroligt mye folk. Ni er regerende mester i IFK Kristianstad. Är ni mästare även 2023-2024? Ja, det är tuff fråga såklart. Ja, det är väl därför man kommer till Kristianstad, tänker jag. Det är för att kunna göra det igen. Så jag hoppas att vi kan bidra med att göra det. Jag är heller ikke kommet till Kristianstad för att inte vinna guld, så det hoppas jag vi är. Og jag är villig till att smida allt in i kampen på det. Vad är det som krävs för att orka en hel säsong? Framförallt både mentalt och kroppsligt. Ja, att man gör sin saker. Man sörjer för att äta ordentligt, somna ordentligt, träna ordentligt. Man gör det som där krävs av laget. Ja, det verkar simpelt. Man ska bara göra det som blir sagt. Och sen tror jag sen brukar det ofta att gå bra. Ja, hør efter vad Stian han säger. Det är en god start i hvert fall. Men også sörja för att hålla kroppen sund. Få sovet og få spist det, man skal. Men det er også vigtigt, at vi internt på holdet har det godt, og vi har en god kemi på holdet. Det betyder meget for, at vi vil hjælpe hinanden og gå en ekstra meter for hinanden i kampene. Det er også vigtigt. Victor, du har jo spillet svensk handball inden. Beskriv skillnaden mellem den danske ligaen, eller svensk handball og dansk handball. Det er jo både skandinavisk, som man skulle
det er jo også mycket med at man spiller lagkonbold, så det er ensomt. Og sådan skulle jeg sige kanskje, at i Danmark er det lidt mere fysik, mens det går lidt snabbere der i Sverige. Så vi får se, om Cleve han kan klare ind der og tage så mange 2 minutter, så nu om han kan vende sig til det svenske. Du mener, han hænder ikke med? Nej, nu. Om kanskje han har for vores fysik, og dem lidt mindre spillere, de flyger rundt, så vi får se. Cleve, har du nogen form af svensk handball? Ikke så meget. Jeg kender jo nogle af spillerne heroppe fra, men jeg går ud fra, at man spiller håndbold på samme måde i Sverige, som man gør i Danmark. Altså, det er meget den samme spillestil, men jeg glæder mig til at se, hvad forskellene de er, fordi jeg kunne forestille mig, at det du siger med, at der er lidt mere fysik i Danmark og lidt mere hurtighed i Sverige, det tror jeg, du er ret i, så det glæder jeg mig i hvert fald til at opleve. Ni står i spelargången i Kristianstad Arena. Tigern är inne på plan. Jag vet inte om ni vet vem Krutis är. Det är Kristianstads maskot. Han värmer upp publiken innan. Kan vara bra att veta. Ni står i spelargången och det är dags att gå in. Vad går genom huvudet? Jag tror inte så mycket. Jag tror inte man funderar så mycket. Men kanske tänker på det man ska in och göra. Och sen är det bara... Man skal også huske at nytte af det. Jeg tror, første gang, hvor vi kommer og springer ind, så bliver det jätteroligt. Nu har jeg set dem gøre det et par gange, og jeg har set frem til det, siden jeg er signeret med Kranstad. Så jeg tror, det kommer at blive jätteskøj. Tag rig på Albin, så kommer alt ordnet, så det er jo helt overtaget. Jo, men jeg tror bare, jeg kommer til at glæde mig til at spille håndbold. Det er lang tid siden nu, når vi har haft en lang sommerferie, så jeg glæder mig til at komme i gang. Og glæder mig til at se alle fansene sidde i orange trøjer ude på lægterne. Det har jeg hørt meget om, så det glæder jeg mig til at opleve også. Jeg tænkte at afslutte intervjuen her med 5 snabba, præcis som tjejerne fik her. Tror jeg får andre svar, bare en kjensla. 5 snabba, ganske snabba svar. Ni får tænke, ni får udvikle. En god grillad korv eller en rød pølse? God grillad korv. Grillet korv. Ente pølse? Nej, det er lidt en fordom, man har mod danskere, om at vi bare spiser rød pølse. Men vi hiler også god grillet korv. Ja, jeg har taget pølse, kan jeg sige. Ja. Ja. Beachen og havet, eller poolen? Poolen. Beachen, havet. Ja. Ringa eller sms'er? Sms'er. Sms'er, 100%. Ja. Her hadde vi, jeg skal ikke si noget eldre som vi valgte å ringe. Ja, ni forstår hva jeg mener. Sorry, Manila. London eller New York? London. Jeg har aldrig været i noen av byene, men jeg tror jeg sier London. Hvorfor London? Ja, jeg har heller ikke været i noen av dem. Det var bare ikke så langt flyget, så jeg tenkte det var nærmere. Sista frågan, jag får väl säga varm choklad, det vill säga chokladdryck, ja. Eller kall chokladdryck? Varm. Jag tror att jag säger varm. Och den sista frågan, har ni någon serie, tv-serie, som ni kan rekommendera? Jag gillar ju Game of Thrones, ja. Det skulle jag säga var min favorit. Ja. Jag är mycket enig, Game of Thrones. Härligt. Ja. Då tar vi oss med Game of Thrones. Så tar ni litet maraton med Albin. Så önskar vi er lycka till i handbollsligan. Varmt lycka till och tack för idag. Tack. En stor applåd Viktor och Viktor. Och med det avslutar vi dagens Studio Owls.